Badabad Anton Magnusson Show. Anton Magnusson Badabad Anton Magnusson Show. Anton Magnusson. Ni hade ju en katt. Ja. Men den lever inte längre. Nej. Kan vi du, fick... Så saknar du. Felix heter jag katt. Jag kan sakna dem. Men jag saknar inte det att man får sätta upp kranar hela tiden. Och han stod vid kranarna. Ja. De är väldigt känsliga när det blir minsta lilla vattnet har stått länge. Men er katt, det var en innekatt. Ja. Men kan du inte idag känna att det var lite djurplågeri och ha honom instängd hela livet? Nej. Han hade två våningar plus en hel trädgård att gå i. En hel trädgård? Det är ju... Det är, er trädgård är 7 kvadratmeter. Nej. Vad säger du då till dem som har en katt i en etta lägenhet? Ja, det är ännu värre. Ja. Men detta var det är fortfarande... Det märktes ju att Felix var deprimerad. Nej. Jo, han mådde ju inte bra. Vad var det? Det var du som var deprimerad. Och Felix, han var så deprimerad. Mm. Jo, det var han visst. Jo, för han gick ju där. Hur länge levde han? 20 år. 20 år. Han gick omkring i det huset i 20 år. Han var aldrig utanför husets gränser. Någon gång har rymt. Alltid när man kom hem till er så låg han där deprimerad, ledsen för att han inte fick gå någonstans. Han ville ut på äventyr, men han kunde inte ta sig någonstans. Någon gång rymde han, sa du. Det borde väl vara ett tecken på att han inte trivdes. Han ville ut och uppleva världen. Du har haft katt. Du vet inte hur de beter sig. Att de brukar ligga. Okej, okay, då är det en helt vanlig dag. Du är Felix då. En helt vanlig dag i Felix liv. Vad händer? Du vaknar. Går ner och checkar om det är någon mat. Äter lite. Går en runda vid soffan. Nu är det dags för en tupplur vid stolarna. Sen vill jag ut en runda i trädgården och se om det är några roliga fåglar att kolla på. Kanske fjärilar också. Och sen vill jag in och ta en tupplur i soffan. Eller... Och sen gillar han fiskmat jättemycket. Så när de skulle mata fiskarna så fick han alltid lite skål. Så han kände det på tiden också. Han visste att de fick mat runt 7. Så då började han gå runt innan. För han ville att vi skulle börja mata dem. Så han fick sina... Var det så du fick ditt intresse för fiskodling? Nej. Jag har inte för det jag. Jo. Det är det ditt sätt att hylla och kanske ditt dåliga samvete för hur du behandlade Felix under alla de 20 åren? Att du vill på något sätt ära hans minne genom att odla fisk? Nej, nu var det ju fiskmat det handlade om också. Flingfoder. Ja. Inte direkt fiskarna. Ja, men det liksom. Finns ju ändå en koppling. Felix brydde sig inte om fiskarna. Han brydde sig om fodret bara. Hallå, hallå. Ja, men då träffar Felix en sån cool utekatt som har varit med om mycket. Kina, Kina är. Mm, vad du skabbar i pelsen. Du har inte så fin päls som jag, som en riktig innekatt. Ja, Kina är du. Jag kommer från precis vart i Travemünde. Där finns det med stora som råttor, förstår du? Vad bryr jag mig? Jag ligger här och kollar på min vackra päls. Men du verkar lite deprimerad. Skulle jag se ut som du hade jag också varit deprimerad. Men jag ser bara lite cool ut ju. För jag har levt livet. Ser du det här ärret här? Det fick jag när jag fightades mot en byracka uppe i Kiruna. Det är inte min stil. Jag gillar här att ta det lugnt. Ligga och lapa på min päls och äta gott. Lev det hur du vill. Har de stängt in det här? Nej då, det har jag valt själv för jag är en riktig... Har du valt det själv? Ja, för jag... Har du aldrig försökt rymma? Ja, kanske en gång, men sen förstår jag att det är ingenting, finns ingenting intressant där utanför. Här har jag allt jag vill ha. Det här verkar jättetråkigt det här livet. Har du gått omkring här i 20 år? 20 härliga år. Ja, du verkar bli helt knasig. Gillar du råttor? Nej då, jag gillar mitt kattfoder. Och fiskmat? Stick du din skabbiga.
jävel. Ja, du verkar ju... Det här kan ju inte vara värdigt liv för en katt. En katt ska ju leva loppan! Jag lever som människorna. De har lärt mig leva. Men människorna får ju gå ut genom dörren. Det får inte du. Men de ligger ändå mest hemma och kollar på tv. Det här är ju ett fängelse. Nu är jag trött på dig. Nu kan du gå vidare till ett annat hus och mobba någon annan innekatt. Men tänk om du tar livslängden på innekatter mot utekatter. Så mycket trafikolyckor så sänker deras medelålder jättemycket. Ja, men vi lever i varje fall. Du har ju gått här i 20 år. Du har inte levt livet än. Har du parat dig någon gång? Vi innekatter är oftast kastrerade. Skryter han om det? Anton Magnusson Show. Har du sett några av de svenska Arg man i en bil? Kanske mest kända är väl Lamotte, Joakim Lamotte. Det här är till Sveriges regering. Lyssna noga nu. Sluta prata om utmaningar och säg som det är. Säg att det är en katastrof. Men det finns ju en hel drös såna som lägger upp videos på Facebook där de sitter i sin bil och är arga över saker i samhället. Jag har sett någon sån, men nu är det något sånt där skämtgrej du har sett av det? Alltså en sån compilation av arga män i bilar. Nej, jag, bara, alltså, jag har sett lite här och där. Alltså, då, fenomenet har väl funnits några år, så jag har sett något klipp lite här och där helt enkelt. Men då tänkte jag att då kan du ju få försöka, Jimmy. Att jag vill att du ska bli en sån arg man i en bil. Så då tänker jag att du sätter dig i din bil, sätter igång kameran och så börjar du beklaga dig. Du får först saker. Ge mig ett problem eller någonting som har hänt eller vad jag ska säga. Ja, men då ska jag ta fram ett problem här, ett ögonblick. Då börjar jag ut på nyhetssida, så ska vi se om vi hittar något dagsfärskt problem här. Lasermannen är missnöjd med maten. Då är det så att Lasermannen, då alltså John Ausonius, han begick ju en hel del skjutningar på 90-talet. Han sköt mörkhyade personer. Och sen så under den här perioden så reste han också utomlands emellanåt då, under den här perioden där han sköt mörkhyade i Sverige och rånade banker i Sverige. Så reste han utomlands och då ska han ha mördat en kvinna i Tyskland. Och det är därför han sitter i häkte, för det har uppdagats nu senare tid. Det är därför han sitter i häkte i Tyskland. Då är det att han äter då sämre mat i tyskt häkte, och då vill han inte att det ska dras pengar för det från hans pension, tydligen. Men det har då som sagt förvaltningsrätten avslagit. Mm. Detta är du då förbannad över. Du är förbannad över att förvaltningsrätten avslår Lasermannens överklagande. Okej. Okay. Men då sitter du i din bil och så startar du kameran. Varsågod och börja. Jag läste det här med Lasermannen sitter nere i Tyskland och får dålig mat. Och jag är så jävla förbannad när jag tänker på det, hur det funkar med det här med bespisningar runt om i landet. Alltså, själv fick vi så jävla kass mat i skolan. Och det funkar inte. Jag hade inte rikskuponger då ens. Så man kunde gå och få lite restaurangmat på något annat ställe, utan man var tvungen att äta precis där. De här jävla tråkiga hjärparna hatade den Hedvigsoppan, så jävla äcklig. Och då har du bättre i fängelserna, och det ska de inte ha egentligen, men om de nu ska ha mat så kan de väl ge lite till Lasermannen ändå. Lite god mat
och nu har de kommit fram till att han har blivit nedskickad i Tyskland, och Tyskland, där tar de betalt för maten. Det är det någon jävla EU-regel eller att man ska betala mat i fängelse om man inte har haft några pengar då? Vi ska svälta ihjäl där i fängelset då? Jag fattar inte hur det går till. Det är så jävla ruttet detta med EU, att man skickar runt folk överallt. De ska fan uttjäna straffet. Han är ju svensk ju. Han ska vara i ett svensk fängelse, precis som utlänningarna ska vara i andra fängelser. Om de blir brott här, då ska inte vara här. Lasermannen ska vara här och han ska äta god mat i fängelset. Dra inte av på hans passion. Han ska ändå, tanken är att han ska komma ut ur fängelset en dag. Och då har han ingen pension. Då har han alltid gått ut mat. Jävla mat i ett fängelse i Tyskland ju. Vad ska han då leva på? Ska han då bli tiggare som så jävla romtiggare? Eller ska han äta duvskit och brödsmulor? Alltså han får ju leva på fattigvården då. Det är ju inte det samhället vi vill ha tillbaka i Sverige. Det här med fattighus och fattigvård. Det är ju ett helvete allt med vården. Vem vill bli gammal i detta land nu? Och det är ingen god mat heller de får. Det är som mikrovärmt skit. Alltså, det kan de inte servera riktig pannbiff. Så som min mormor gjorde när jag var liten. Den var så god den. Hade hon levt så hade hon fanta mig skickat ner mat till lasermannen. Så hade hon fått lite god pannbiff. Det skulle man gjort. Sen jag ska hinna leta fram det receptet. Laga en stor sats, skicka ner det till fängelset och kräva att lasermannen ska äta god svensk pannbiff. Det ska jag göra. Fy fan för detta samhälle. Det är en sån konstig sak att vara så upprörd. Ja, det är just det. Då är det, gillar lasermannen lite. Eller för att han ska god mat. Eller, jag vet inte. Jag förstod inte heller riktigt va. Men det var en bra imitation av en sån Ayman i bil. Jo, det var mycket bra. Han ska ha god mat.